Andreas Timm heter jag och jag är kommersiell chef på Sparlån. Har tidigare en bakgrund från Klarna där jag var många år och var senast kommersiell chef i Nordamerika. Så att jag har jobbat med amerikanska krediter, anskaffat och sålt amerikanska krediter. Jobbar med tyska krediter, jobbar med svenska och norska krediter. Och kortfattat kan man väl säga att jag blev förvånad, många med mig blev förvånade när jag såg vilken skillnad det är på svenska krediter versus utländska krediter. Så att det är väldigt kortfattat. Det vi gör på Sparlån är att vi öppnar upp privatlånemarknaden för fler än bara bankerna. Så att vi försöker skapa en win-win där vi sänker räntan till svenska låntagare som betalar alldeles för höga räntor i dagsläget i förhållande till den risken de representerar. Och vi ger en god, stabil och förutsägbar avkastning till de som vill investera i svenska privatlånekrediter. Så att vi rundar banken och kopplar ihop investerare och låntagare. Det är det P2P-lending handlar om. Så att, kort bakgrund om P2P-lending. Det här är ju ett stort och etablerat tillgångsslag numera i USA. Det började för 10 år sedan. Och i dagsläget så kan man säga att nästan alla stora aktörer på finansmarknaden är på något sätt involverade i P2P-lending. Google har gjort en av sina största investeringar någonsin i ett P2P-lending-företag som heter Lending Club. Goldman Sachs är inne och skulle göra P2P-lending men kom på att fastän vi låser det så investerar vi våra egna pengar istället i det här tillgångslaget. Och en mängd andra aktörer inne. Och man ser det här som ett alternativ. Låntagarna ser det här som ett alternativ till att låna på banken. Om man tittar i andelar så kan man säga att Nordamerika eller USA, Storbritannien och Kina är de som har kommit längst. De har störst marknader, det är störst potential, de leder den här typen av utveckling. Sverige har nästan lika hårda regulatoriska krav som Storbritannien och USA, men är i förhållande till en pyttemarknad. Så att vi ligger 5-6 år efter de här länderna på det här området. Men så ligger det. Och om vi tittar på vilket klimat vi verkar i så kan vi säga, och det här vet ju ni alla ni också, att räntorna i dagsläget är ju nedtryckta till botten. Man får knappt någon ränta alls. Priset på risk är väldigt, väldigt lågt. Och ett par exempel då. Investerar man i ett enskilt bolag, en obligation, Husqvarna, 5 års tid, bindningstid, 1,07% i ränta. När konjunkturen går ner, man tappar 20-30% i omsättningen. Det är rätt tufft även för stora stabila företag att klara den utvecklingen. Tele 2, 1,45. Och det jag vill visa med det här är att i en tid när inflationen är 2%, ränta på bankkontot är 0 och en obligation med en viss typ av risk ändå, som de här bolagen representerar bara ger halva inflationen, så är det rätt tufft att investera i räntor. Mitt i brinnande högkonjunktur har vi räntor som ligger nära 0. Vad händer när konjunkturen viker? Och alternativet då? Jo, det är att investera i aktier. Och de går upp och de går ner. Ofta går de upp, men ibland går de ner väldigt mycket. Och de går ner, finanskrisen gick de ner med 50%. Generalindex över 50% 2001. Över 60% nedgång. Och sen däremellan 25% ner. Och sen så visst, går det ner med 50 så måste man upp 100. Och målet i all kapitalförvaltning är att behålla kapitalet. Man vill få ränta på ränta på så stor del som möjligt. Så det är ett tufft klimat. Sorry. Och paradoxen här är att samtidigt som det är tufft att investera i räntor och i aktier så visar de svenska storbankerna rekordvinster. Aldrig någonsin har ju svenska banker haft större marginal på räntan. Alltså tjänat mer pengar på lån än vad de gör i dagsläget. Inlåningsräntan har gått ner, utlåningsräntan har stannat på samma ställe så att spreaden är störst och högst någonsin. Och så gör journalister som Håkan Larsson och andra som gräver det här och ser att det här är provocerande. SBAB måste gå in och sänka bolåneräntan. Vi måste få fler aktörer. Det här är orimligt. Liksom, varför ska svenska banker tjäna så mycket pengar? Men det är klimatet som vi befinner oss i. Och det vi gör är att vi försöker öppna upp det här och skapa konkurrens här. En liten sån intressant aspekt i det här är att många gör analysen att det är bolånen som bankerna tjänar pengar på. Och det är ju som ofta delvis sant, men inte helt och hållet sant. För tittar man på deras, det de kallar för räntenettot då, så ser man att visst, bolånen är den stora delen av bankernas lån. Det är 3 100 miljarder idag i Sverige. Men där man tjänar de stora pengarna, det är privatlån. Alltså det som kallas blankolån.
lån på genomsnitt 140 000 kronor med en genomsnittlig ränta på runt 8-9%. Bolånen har en marginal på 1,7% och visst, det är en stor massa men en liten marginal. Men här har vi en mindre massa med en jättemarginal. Och det är bara att titta här på de här två staplarna så ser man att det här är en ganska stor del av deras vinster numera. Sen har det blivit hårdare krav på bolånen. Man får bara låna 5 gånger årsinkomsten kanske. Man får bara ha en viss andel belåning och så vidare. Så att bankerna ser att de trycker. Man ser att den här delen växer. Och det är kanon för banken. För då går jag till banken och säger SEB, kan jag få lite mer bolån? Nej. Men däremot så har vi någonting annat här. Vi har ett privatlån. Ett topplån om du vill renovera ditt kök eller köpa en ny bostad som du kan få för 8%. Och det är den här delen som, det är precis den här delen då som vi går in och försöker öppna upp. Sen finns det någonting som heter SMS-lån och det är någonting som är oerhört lönsamt för de som håller på med det. Men det är tveksamt etiskt, det är en gråzon legalt, antagligen förbjudet. Och det är absolut ingenting som vi håller på med, men det är en pyttedel i det här. Och det är 0,5 miljarder ungefär av den marknaden. Alltså 500 miljoner, den syns väldigt mycket och de tjänar väldigt mycket pengar de som gör det här. Men det är inte det vi pratar om idag, bara så att vi liksom tydliggör det. Pratade om amerikanska krediter och jag tycker det här är ändå värt att lyfta upp. För att i USA så har peer-to-peer-lending då tagit 5% nästan av banklånemarknaden på en väldigt kort tid. Så 5% av en enorm marknad då. Och skillnaden mellan amerikanska krediter och svenska är att vid första anblick så ser man att räntan är då högre i USA. Deras kreditkortsräntor är upp mot 25-26%. Men på ett privatlån så ligger de på 16, men de har en kreditförlust på 5. Och så ser man Sverige då, 9-1, ja det här är ju bättre marginal, här tjänar man ju mer pengar i snitt då. Ja, det gör man, men när förlusterna går upp en gång, två gånger, tre gånger, fyra gånger, då är det ganska lätt att hamna under ytan på de amerikanska krediterna. Så att volatiliteten, alltså risken, om man jämför svenska och amerikanska krediter, är helt olika. Så svenska är mycket, mycket, mycket säkrare än amerikanska krediter. Här kan risken gå upp nästan 9 gånger innan man går plus minus noll det året. Och det beror på att, kortfattat så kan man säga att amerikanerna är extremt duktiga med det de har att jobba med. De har kanske en av västvärldens sämsta data när det gäller att göra kreditbedömningar. De har extremt låga förutsättningar, dåliga förutsättningar för att driva in krediter. Odla skägg och byter delstat och byter namn så är det bara liksom, så finns jag inte längre. Så att man skriver av krediter i regel. Men i Sverige så har vi världens bästa system för att göra kreditbedömningar. Vi har UC, vi har personnummer från födseln så finns all min historik lagrad. Vi har världens bästa system för att driva in krediter med en aktiv myndighet som är alltså Kronofogdemyndigheten som får andra länder att tappa hakan när de ser vilka befogenheter staten går in och aktivt driver in krediter. Och samtidigt så har vi en bristfällig konkurrens där aktörerna har de högsta marginalerna av någon. Så att det är en väldigt, väldigt attraktiv marknad att investera i privatlånade krediter i Sverige. Det är bara att den inte har varit möjligt att göra det tidigare. Och tittar man på riskerna då så har vi sagt, okej, 1% i snitt. Okej, vad händer när det är finanskris då? Ja, då ser vi här nischbanken i Sverige, de som ger, vi har tagit dem då för att de tar lite högre risker. Vasakredit, Ikano Bank, Resursbank och så vidare. De har kreditförluster på runt 1%. Under finanskrisen så går den upp till 2% för att sen gå ner igen. Samtidigt har de en ränta på 10-11%. Så att de har en marginal på 9 och sen går marginalen ner till 8. Så att samma år som börsen dyker med 50% så tjänar de 8% istället för 9, helt enkelt. Och då säger man så här, ja, okej, men Sverige hade ingen riktig finanskris. Men Storbritannien däremot, de hade en riktig finanskris då. Ja, de gick ju från låga förluster då upp till 4,5% under finanskrisen. Och där har de ju ännu högre räntor. Så att även där så är det svårt att se hur man förlorar pengar på svenska privatlånekrediter, helt enkelt. Sen vet man aldrig vad som händer framöver, men om man bara tittar historiskt så har de visat en väldigt, väldigt god beständighet över konjunkturcykeln. Och sen, hur funkar det här med peer-to-peer-lending då? Vad är det som är nytt med det här? Och sättet det här funkar på är att dels så har vi
ett antal, om vi börjar den här änden, så har vi då låntagare som ansöker om lån. Och hela det här peer-to-peer-lending som koncept, vi har funnits i 1,5 år i Sverige. Vi har som bolag funnits i 4 års tid, men har varit live då i 1,5 år. Så det här har ju möjliggjorts av att folk inser att istället för att jag ska gå fysiskt till mitt bankkontor och ansöka om ett lån, så kan jag söka på nätet och se vad kan jag få för ränta, hur sänker jag min ränta. Så att vi har då ett antal låntagare som går in och gör en ansökan om lån till oss, hos oss. Vi gör en bedömning precis samma som bankerna. Vi har en fullständig UC-koppling så att vi ser hela deras kredithistorik. Vi ser hur deras kreditkortsnyttjandegrad utvecklas över tid och så vidare. Alltså exakt samma info som en storbank har. För att vi har full uppkoppling mot UC. Och så har vi handläggare som kommer från bankerna så att kreditkontrollen är exakt densamma. Och sen så utifrån den risken då de representerar så får de en riskklass och en ränta. Och när jag då som investerare går in och säger att jag vill investera pengar i det här, för att inte jag bara ska vara exponerad mot ett och samma lån. Här får jag 3,95% ränta. Ja visst, det är 3,95 upp då, men om han fallerar då kan jag förlora allt. Och för att vi ska simulera då bankens affär, och det är den andra delen i peer-to-peer-lending, så splittar vi upp pengarna på ett stort antal individer, på ett stort antal lån. Så att jag tar en andel, jag äger en andel av många olika lån. Så att då kan jag simulera bankens affär så att när, om ett lån då skulle fallera eller bli försenat och så vidare, så har jag 20, 30, 40 eller 100 andra lån som fortsätter att löpa på tid. Och då får jag en kalkyl och ett utfall som väldigt mycket liknar genomsnittet för branschen. Och det är det jag vill uppnå. Jag vill ha en låg svängning som möjligt i det här. En fråga som kommer upp ofta är så här, okay, vilka är de här personerna som betalar 7,8% i genomsnitt och 8% när vi vet att bostadslånen ligger på 1,5, 1,3 och så vidare, så har vi då privatlånen som ligger här uppe, och det man kan konstatera är att bankernas privatlånekunder betalar de här räntorna i dagsläget. Det är deras snitt, de ligger på drygt 8%, och de personerna som betalar de här räntorna, tittar man här så ser man ingenting signifikant. Det är en genomsnittssvensk vi ser här. 40 år, 400 000 i årsinkomst. Men skillnaden är att man är bosatt utanför storstäderna. Så man har inte möjlighet att låna. Man har inte varit med på den här bostadsprisuppgången. Så man kan inte låna på bostaden på samma sätt. Och en viktig del för oss här handlar om att vi är ju också oroade över den här kreditexpansionen som sker i samhället. Vi ser att krediterna går upp, och vi vill inte bidra till att utvidga krediter till grupper som inte haft krediter tidigare, eller till nya grupper i samhället helt enkelt. Så att det vi gör är att vi sänker räntan till de här personerna som har lån, och 80% av de här lånen då är konsolideringslån, så man har lån sedan tidigare som man sänker räntan på. Och sen är det då, förutom konsolideringar, så handlar det om topplån till bostäder eller kan handla om renoveringar. Och det är lånesummor på i genomsnitt 150 000, så det är inte konsumtion, det är ofta någon typ av investering man vill göra. Etiken gick vi inne på. En sak som jag lärde mig tidigt i branschen är att man tjänar väldigt mycket på påminnelser. Alla som har lånat någonting i Sverige eller har någonting på avbetalning vet att det är väldigt lätt att åka på en påminnelse. Vi tjänar, och de som investerar i sparlån tjänar ingenting på påminnelser. Utan istället så skickar vi ut sms och varnar personer som är då sena och säger att hej Anders, om du inte betalar innan det här datumet, eller du är sen, om du inte betalar inom 3 dagar, så får du en förseningsavgift. Så gör vi det 2 gånger, och då får vi ner påminnelsegraden från 10-13% som är standard i Sverige ner till kanske under 4. Och vi har en väldigt, vad ska man säga, vi försöker en personlig ton med de som är låntagare, så att vi inte bara skickar dem till inkasso och kronofogden, utan vi försöker underlätta för dem att inte hamna där. Vi vill inte vara en lyxfällan aktör helt enkelt. Vi vill bara öppna upp det här tillgångsslaget för fler än bankerna. Det är det vi vill göra. Sen om vi tittar på
riskerna här då, i och med att vi har begränsat med tid, så kan man säga att avkastningen då i genomsnitt kan man välja om man vill vara, om man vill sikta på att ha runt en 5% eller om man vill ha upp till en 10. Så att där har vi liksom spännvidden. Så att det här är ju inte lika spännande som kanske många andra aktier som kan liksom gå upp väldigt mycket, men det finns också en annan risk, utan det här är ju mycket mer stabilt. För den avkastningen på 4-7% så ligger vi då på en 2 på en 7-gradig riskskala enligt då ESMA, som är ett sätt att beräkna risk. Och om man tittar på andra obligationer då, som ofta har en högre riskskala, så risk-avkastning-relationen är absolut det mest fördelaktiga som finns i Sverige i dagsläget. Sen är det ett nytt tillgångslag och man låser pengarna på genomsnitt 4 år. Så att det finns en annan baksida av det här, men risk-avkastning är väldigt, väldigt fördelaktig. Räntebindningstiden är i genomsnitt 2 år. Så att det är kort. Bakom det här bolaget så har vi på investerarsidan så har vi en person som heter Ronak Shah, som är en amerikansk superentreprenör, do-good investerare. Vi har Louise Wenberg som är, om ni känner till, ensam arvtagerska till Biltema. Vi har Jörgen Blad som startade Northzone i Sverige, som stod bakom Spotify och stor investerare i Klarna. Och om man tittar på styrelsen så ser man att det är en styrelse. Dels har vi Jan Karl De Geer som var bland annat vd för HSBC i Norden. Vi har Torbjörn Gunnarsson som är ordförande i Fortnox. Han var ordförande i Mio Möbler. Han sitter i styrelsen för Länsförsäkringar i Östergötland, tror jag också. Ett antal olika styrelseuppdrag. Så vi har en bas. Vi har väldigt kapitalstarka ägare. Vi har en styrelse som är väldigt kunnig inom kredit- och finansbranschen. Och vi har personer som arbetar på Sparlån som har till största delen en kreditbakgrund. Så att man har jobbat med krediter i olika former sedan tidigare. Så att det är väldigt kortfattat. Och kortfattat för tillgångslaget då, så om man bara sammanfattar det här då innan du dina frågor här, så kan man konstatera att privatlånekrediter är ju en av storbankernas absolut mest lönsamma affärsområden. Och de har varit tidigare då förbehållet bankerna. Så att det är bara banker och finansbolag som har kunnat investera i det här. Men nu öppnar vi upp det tillgångslaget. Den riskjusterade avkastningen är hög. Det problemet som vi har haft är att när man säger här kan du få en 6-7%. Eller en 7-8 kanske. Eller 6-7, om man säger 6-7%, så tycker folk att det är väl spännande, men det är ingen som vänder sig på stan för att de tycker att det låter som en hög siffra, utan folk vill ha 10%. Det tycker jag är rimligt. Trots att räntorna har gått ner så är det många som vill ha upp mot en 10%. Det här är lite lägre avkastning, men i relation till risken så är den väldigt, väldigt god. Den är konjunkturbeständig. Och den har låg korrelation med börsen. Och sen då är den stabil och förutsägbara kassaflöden. Så att det är väldigt kortfattat om tillgångslaget och Sparlån. Så det är väldigt kort. Ja. Jätteintressant. Stort tack. Tack.